Borell. Och de som ska förhöras heter Lasse Stefans. Menar ni allvar? Absolut. Här jobbar vi alltså med glitter och glamour. Lastbilsfiket är vid avfarten på E4. Sluta nu, det här är ju mina idoler. Det är ju Lasse Stefans. Tjena grabbar! Tjena, tjena. Ja. Och vem är Lasse? Okej, okay. Och vem är Stefans? Han slutade 69. Vilka är det som är bröder? Ni är bröder. Duksågrar. Då väntade på den frågan. Ja. Okej, okay, cowboy. Vi ska snacka lite country, hörni. Svara ärligt nu. Är det någon av er som kan hantera en revolver? Bra. Varsågod. På med hatten. Och då skjuta på. Och då tavlan. Ser du tavlan. Varsågod. Fan att jag missade. Nej, det beror väl på hur man ser det. Så låt de sista ljuva åren bli den bästa i vårt liv. Måste ni ta den nu? Och när jag kommer fram till dagen då mitt hjärta slutar slå, då ska jag tänka på de stunder som var vackrast i vårt liv. Det här blir en riktigt toppen låt. Väck mig när den slutar, gullig. Jaha. Melodi nummer 3. En blick och någonting händer. Lasse Stefans. Jag vandrade en skat och vi vandrar du och jag. Träffade någon som sett dig här idag. Han såg dig med en vän. Ingen han kände igen. Så delade allt för en liten stund. Jag tänkte på dig varje timme och var sekund. En dag var allt förbi. Men ingen kan älska som vi. En blick och någonting händer. Att börja om igen. Minnena vänder till den stora kärleken. En blick och någonting händer. Det händer någonting med mig. Kan jag säga dig allt jag känner? Hur ska jag kunna glömma dig? Kunna glömma dig. Kunna glömma dig. Jag går ner för gatan och spelar vår musik. Dansen är slut och jag möter en publik. Jag undrar var du finns. Jag tänker på dig och jag minns. En blick och någonting händer. Allt börjar om igen. Shine again. Förstod aldrig vad som hände. Det som hände med mig. Jag reste min väg och förlorade. Shine.